träffa Timo. Första dagen i skolan. Hej då. Ja, jag måste gå nu. Hej då. Morgon. Vi ska välkomna vår nya elev Fatima. Blatte. Du kan väl berätta lite om dig själv. Jag heter Fatima Rosnik och jag flyttar hit från Uppsala. Mina föräldrar är från Iran, men jag är född i Sverige. Jag har två bröder som är 17 och 18. Några som har några frågor till Fatima? Här i Sverige hänger vi ytterkläderna där. Ja, men vi slutar nu. Jag visste att det skulle bli jobbigt att vara ny elev på en så pass liten skola, men inte att det skulle vara så jobbigt. De verkar vara emot mig och min tro. Men hörru, varför har du inte slöjan på dig då? Jag ville inte att idag skulle vara som första dagen, så jag skippar den. Jag vill inte vara udda. Men du är inte udda, du är bara dig själv när du har den. Ja. Vad sa vi om ytterkläderna? Det är inga ytterkläder, det är min tro, det är så jag ser ut. Du måste fortsätta in! Säg någonting då! Jalla jalla Fatima, hejdå! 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 Jag går ju! Är det den enda ni ska säga? Blatte! Du väntar tills jag ska... Ja, just det! Vad ser du ut här? Vad ser du ut här? Vad ser du ut här? Fiskkatten! Oh,